a música dance dos Bee Gees. E o intro para o recital do Celta en Baleidos neste 23 de setembro de 2015. Unha tarde-noite máxica que vai quedar para a posteridade con esas grandes hazañas e esas grandes noites de fútbol. Lembremos o Benfica, a Juve e tantos como o Real Madrid aquí en Baleidos. Bueno, pois, o diante é para recordalo por moitos anos. O gran fútbol do Celta de Vigo. Viñamos de disfrutalo no Norbión na primeira parte deses 45 máxicos do pasado domingo. E onte, outra vez, a verdadeira capacidade de loita dos xogadores de Toto Berizzo. Pois aquí nos amenace Daniel Fernández, director de Minuto 91 Galicia. Disfruten dos goles narrados en todas as partes do mundo. Así foi o 4-1 do Celta ao Fútbol Club Barcelona. E para rematar, dende Suecia, a noite máxica de Gudetti, cantando e rapeando. Todo un showman. И ошибка вратаря, но и великолепное, сказочное исполнение на лету. Но посмотрите, идеальная траектория, идеальный. Made the most of every chance that's come their way. It's too easily cleared on the edge of the box. Sergio Roberto has to do more to keep it in the danger area. Stop this. Dani Alves doesn't do enough on the halfway line. راسية يسارة قائمة إبعاد في مرة أولى في مرة ثانية مرتدة على كرة نوليتو بخماسية الآن في صدارة جدول الترتيب على مستوى الهدافين هولندا. The former Barcelona youngster shows them exactly what they missed. Isn't a surprise from Celta Vigo. Mayo with a cross. Falls to Nolito, expecting to bring the fans when he gets it, because he can do magical things like that. Certainly isn't a surprise. He's been in great form for the last 18 months, and he's been doing this on a regular basis. Känner ni vibbarna? Det ligger något i luften, nu vänder ju vindarna. Åh, killarna är redo för att överkomma hindren. Så jalla, nu vi kör, alla fansen är med. Saluterar i honör, hälsa Frans med farväl. Mina landsmän är här och kommer klara denna kampen så väl. För vi är supergudet i nummer 10, han är vild. Reppar Västerort tillsammans med Milosevic. Samma lag som vi har Isak till Lillak. Det är klart vi kommer vinna med stil. Så vi kan ge upp, de andra ser upp. Dalle, vamos, ingenting för tufft med våran trupp. Så låt oss döda hela dödens grupp som vi sjunger vi. Vi tog oss hit och om vi hjälps åt är ingenting för svårt att uppnå, för vi är Vad sa vi? Vad är vi? Vad är vi för något? Vad är vi för något? Jag hörde inte, vad är vi? Vad är vi? Vad är vi? Tack så mycket.